Ja, jag har jobbat mer än 50 år i den här branschen och gjort många beräkningar av såna här anläggningar som nu är sönderbombade. Ja, hur var det i Irak? Innan krigen så hade man på 70-talet ett mycket väl utbyggt system för vatten och avlopp. Det är nu raserat och medvetet, som PO berättade, medvetet sönderbombat av USA och NATO. Miljöförstörelsen är enorm. Det har fått ödesdigra konsekvenser. I Irak, före krigen, fanns det många kunniga experter inom vatten och avlopp. Man till och med exporterade kunskap till en del grannländer. Och bara i Bagdad så hade man tre stora avloppsreningsverk och ett antal vattenverk för dricksvatten. Ungefär 80% av hushållen i städerna hade ett avloppssystem, antingen genom rörnät eller att man hade tankar för spillvatten. Och 80%, mer än 95% av invånarna i urbana områden hade tillgång till rent dricksvatten. Och det var före krig och sanktioner. På landsbygden var det inte lika väl utbyggt kanske, men man hade ändå tillgång till vatten. Och nästan allt vatten, 98%, det är en hel del, det togs ifrån de här floderna, Eufrat och Tigris. Vi kan se en bild på det senare. Och det var ju det som gjorde att den här högkulturen uppstod i Mesopotamien långt före greker och romare. De lärde sig ju av Mesopotamien och den kultur som fanns där. Det är, som någon sa här, bakgrunden till vår kultur. Och floderna då, de rinner ifrån Turkiet ner genom Irak och så förenas de nere vid staden Basra i söder. Och så rinner det ut i viken, gulfen brukar den kallas för, Shatt al-Arab. Större delen av det här vattnet, 80%, det användes av jordbruket. Så det är en mycket viktig vara, färskvara för hela Iraks jordbruk. Och vattenkrisen nu, den drabbar som värst Basra, där sommaren, förra sommaren var extremt torr. Och då var det här området nästan uttorkat. Och det var ju ett rikt befolkat träsk- och vattenområde tidigare. Och Basra, det var en mycket vacker stad. Man brukar prata om att det var Österns Venedig. Allt detta är nu mer eller mindre borta. Och stora arealer förvandlas nu till öken. Och tidigare jordbruksbefolkning tvingas flytta in till de här hemska kåkstäderna i Bagdad och andra stora städer.
Dessutom gör ju det här med att flodernas flöde har minskat, att Irak idag nu måste importera en mängd basvaror som tidigare odlats och producerats inom landet. Och det amerikanska multinationella bolaget Monsanto har skaffat sig monopol och patent på genmodifierat utsäde och grödor och tjänar stora pengar på Iraks förstörda jordbruk. Drygt hälften av tillrinningen till Iraks flodsystem, det rinner upp i Turkiet. Och det utgörs av regnvatten och smältvatten ifrån, alltså det som smälter på våren i de här stora bergsområdena. Och nu har man alltså i Irak, det som flyter i floderna, det är bara en ungefär en tredjedel av det som var för ungefär 30 år sedan. Huvudorsaken till det här, det är att Turkiet har byggt ett 40-tal dammar i området här som gränsar till Irak. Och där bor det mest kurder. Journalisten Bitte Hammargren skrev att idag så bekämpar man kurderna inte med militära medel utan med dammbyggen. De alltså som bor inom Turkiets gränser. Och de mycket omfattande FN-sanktionerna som genomdrevs framförallt av USA och Storbritannien, de pågick i hela 13 år fram till invasionen 2003. Kriget därefter förstörde ytterligare det väl utbyggda vatten- och avloppsnätet. Enligt UNICEF, FN:s barnfond, så hade dessa sanktioner förorsakat en halv miljon barns död fram till 1996. Och det sa USA:s utrikesminister, det var ett pris som var värt att betala. Dödstalen därefter har fortsatt att stiga. Irak förhindrades under sanktionerna att importera viktiga kemikalier just för att rena vatten. Irak hade själva en del mindre anläggningar för framställning av till exempel klor. Klor är ju det allra viktigaste när det gäller att rena vatten. Speciellt i ett land som Irak som har ett helt annat klimat än här. Här använder vi också klor, men inte i de mängderna. De här anläggningarna som Irak hade, de bombades och totalförstördes. Och under sanktionerna så hindrade USA och Storbritannien även maskiner, delar, rörledningar som omfattades av de här drakoniska sanktionerna. 1995 så lyftes hemligstämpeln från en del av dokumenten från Pentagon. Ett dokuments titel är Iraq Water Treatment Vulnerabilities. På svenska ungefär Iraks sårbarheter i vattenbehandling.
Men nu var det ju så att de frisläppte ju inte allt som stod i de här dokumenten. Det är skrivet av DIA, alltså Defense Intelligence Agency. Och det är på svenska Försvarets underrättelsetjänst. Det är daterat ungefär när kriget startade 1991 i januari. Och det var då sanktionerna inleddes. Också ett krig, som någon sa. Det här dokumentet, det är en ingående beskrivning av hur sanktioner omfattande kemikalier som används för att rena vatten påverkar Iraks befolkning. Den eller de som har författat den här rapporten, det är mycket kunniga experter i kemi och vattenkvalitet. Alla möjligheter för Irak att leverera rent vatten och att rena avloppsvatten, trots sanktioner, analyseras mycket noggrant. Och det heter där bland annat om Iraks vattentillgångar, jag citerar: floderna innehåller biologiskt material, föroreningar och rikligt med bakterier. Om vattnet inte renas med klor kan epidemier av sjukdomar som kolera, hepatit och tyfus förekomma. Full degradering av systemet för vattenrening kommer troligen att ta ytterligare 6 månader. Slutcitat. En grupp akademiker vid George Washington University och University of Minnesota, de har analyserat det här dokumentet. De startade under sanktionerna olika grupper, en samvetskampanj. Det var folk då, akademiker, kristna organisationer som protesterade mot de här omänskliga sanktionerna. Det ledde ju till massdöd av framförallt barn, gamla och sjuka. Den första frågan de här organisationerna ställde sig var om det här dokumentet verkligen, det som stod där, verkligen var avsett att tillämpas. Det står ju inte uttryckligen i dokumentet execute, det vill säga utför det här som står här. Det skulle ju ha varit en direkt uppmaning till folkmord. Organisationerna bakom den här samvetskampanjen testade ju det här och ansökte om tillstånd att få föra in kemikalier och annat som är nödvändiga för vattenrening och avloppsrening. Men alla försök att bryta den här blockaden hotades folk med 12 års fängelse. Eller, jag tror det var $1 million i böter. Och USA och Storbritannien, de stoppade verkligen alla försök att avvärja den humanitära katastrofen. Helt klarlagt är det därför att det som står i det här dokumentet visar hur medvetet det långsamma mordet på Iraks befolkning är och var.
FNs humanitära samordnare för Irak, Dennis Halliday, han avgick i protest 1998 när han såg de här fruktansvärda verkningarna av sanktionerna. Halliday belas med munkavle i USA, men för den egyptiska tidningen Al-Ahram sa han, jag citerar: "Jag säger folkmord eftersom det är ett avsiktligt program att förstöra en kultur, ett folk, ett land. Ekonomiska sanktioner är ju kända för att göra det." Slutcitat. Hans von Sponeck, FNs vice generalsekreterare som efterträdde Dennis Halliday, han avgick också i protest. Så det råder ingen tvekan om att USA:s och Storbritanniens ledare visste helt och fullt vad de gjorde. Mängder orenat avloppsvatten rann ut på gator och torg. Stinkande sjöar bildades på gatorna i Bagdad. Och avloppet blandar sig ju med avfall, sopor och andra föroreningar som rester av utarmat uran och napalm, det som genomgicks förut här. Och vart tar det vägen? Jo, det rinner ju ut i floderna så småningom och även in i källare på bostadshus och ner i brunnar och förstör vattnet även där. Vattnet i floderna blir då inte bara obrukbart utan direkt livsfarligt och sprider vattenburna sjukdomar och svårartade diarréer. Precis som förutsågs av Pentagons experter. Det var inte tomma ord i det här dokumentet. I staden Basra blev mer än 100 000 personer akut sjuka. Det var i slutet på förra året av vattnet i staden. Det berodde också på för hög salthalt. Och Basra som ligger längst ner, de är ju särskilt utsatta för det här. Jag råkade komma över en rapport från en amerikansk konsultfirma som heter Dunia Frontier Consultants. Det var ett ganska intressant dokument på 100 sidor. Och avslöjande om förutsättningarna för återuppbyggnad i Irak. Och sedan den här utredningen gjordes då 2013 så har situationen förvärrats ännu mer. Kriget mot IS. Konsultfirman skriver att år 2012 avsattes 4,5 miljarder dollar på vatten- och avloppsprojekt. Men, skriver Dunia, jag citerar, det är högst osannolikt att hela detta belopp i verkligheten spenderats på vatten- och avloppsprojekt. Irak rankas enligt rutin bland de topp 10 i Transparency Internationals korruptionsindex. Verkligheten är
att en avsevärd procentandel av dessa 4,5 miljarder dollar inte spenderats på därför avsett ändamål. Slutcitat. Jag tror jag måste dricka lite. Nu ska man komma ihåg att den här korruptionen, den kom ju med invasionen 2003. Och i Irak före invasionen så var korruptionen begränsad. Men under Paul Bremers ockupationsregim försnillades en stor del av Iraks statskassa som plundrats och förvarats av Bank of America. Jag läste, det var någon som skrev att det här var det värsta och största rånet i världshistorien. Korruptionen bredde ut sig allt mer och så har det bara fortsatt. Det här kan man läsa mer om i P.O. Österholms utmärkta bok Åh, vilket galet krig. Den finns där ute. Och efter att NATO och USA medvetet förstört Iraks nätverk för vatten och avlopp tjänar nu amerikanska bolag och entreprenörer stora pengar på olika projekt som ofta aldrig kan slutföras. Eller som inte kan fungera därför att bristfälligt eller felaktigt underlag lämnats ut av de irakiska myndigheterna. Och på grund av det kaos som skapats av krigen och flyktingsituationen så kan de inte lämna korrekta uppgifter ens om hur många som bor i området. En mycket elementär uppgift. Jag har själv räknat på såna här anläggningar och det är A och O att man vet hur många bor här. Men som sagt var, de tjänar stora pengar på det här skojet. Och dokumentation och viktiga uppgifter har förstörts under krigen. Och många tillförlitliga data saknas. Det vet de om. Och de ser ju stora möjligheter att tjäna pengar på det här. Och enligt UNICEF så dödades mellan år 2005 och 2008 600 servicetekniker som var ute för att reparera de här sönderbombade rörnäten. Och många tekniker som kunde det här, de flydde ju. Och många dödades även i den här stora vågen efter invasionen. Det amerikanska konsultbolaget Dunia hävdar att det nu behövs utländska experter. Men det hjälper ju föga. Och det är man också medvetna om. En lokal kompetens när det gäller att bygga såna här projekt, det krävs alltid. Men den här kompetensen, som sagt, den finns inte längre. Man tjänar pengar på en fejkad återuppbyggnad av en infrastruktur som förstörts av deras egen regering och militär. Och det är mycket osannolikt att en återuppbyggnad av Irak värd namnet kan genomföras av den korrupta marionettregimen. För närvarande ser alltså framtiden mycket mörk ut i Irak.
Förutsättningen för en återuppbyggnad, det är ett stopp på all utländsk, politisk, ekonomisk och militär inblandning. Det kräver en nationell försoningsprocess och fria demokratiska val där Iraks folk själva får bestämma över sin framtid. Och de stater, framförallt då USA och Storbritannien, som ödelagt landet, måste avkrävas krigsskadestånd för återuppbyggnaden. Punkt.